Här är man stilla. Väntar på action. Nu börjar lite action. Hej på er allihopa. Ja, ni är jättesöta. Ni sitter i bur. Ja. Vi kommer ut. Vi inte vara här. Nej. Ja, mamma är på utsidan nu, ja. Mamma vill inte vara hos er. Och jag är alldeles ensam faktiskt. Hej. Bjuda. Och jag är i full fart på som vanligt.